Okej, sista video innan vi går till relevans för verkligheten. Antag en ekonomi där det finns kraftiga tidsfördröjningar mellan policyåtgärd och effekt på ekonomin. AD å andra sidan kan ändras oväntat inom loppet av några månader eller veckor. Det här är också lite 80-tal. En del argumenterade då, Friedman och sånt, att det tar sån tid för konjunkturpolitiken att ta effekt, att det är bäst att låta bli. Okej, bara det, då har du den här K-procentregeln igen. Fokusera på penningmängden, låt det växa i konstant takt. Men det där är helt borta nu. Så tänker man inte alls i moderna ekonomier. För att även om det är en rejäl tidsfördröjning på finanspolitiska sidan, om man ska börja sätta sprätt på mer pengar. Ja, vi bygger någon ny järnväg. Åh, herregud. Det är ingen idé i Sverige i alla fall. Det är liksom, om 15 år kanske du sätter spadet i marken. Generellt tar det tid, normalt sett, för staten att sätta sprätt på pengar. Liksom, vad ska vi lägga dem på? Får vi miljötillstånd och allt möjligt annat? Liksom, det är knepigt. Du kan liksom sänka skatter och sånt. Men även det är normalt liksom en gång per år i vårbudgeten eller vad det kan heta. Det är inte så ofta man håller på och mixtra med skatteregler och sånt. Så det ska vara en rejäl depression eller kris för att man ska normalt sett hinna med finanspolitiska åtgärder. Däremot, penningpolitiska åtgärder, alltså att mixtra, framförallt då att mixtra med räntan eller eventuellt köpa eller sälja statsobligationer. Det fattar man beslut om minst varannan månad. Som ni vet, den svenska centralbanken, Riksbanken, de fattar beslut om räntan 6 gånger per år. Så varannan månad så kan de fatta nya beslut och ge sin syn på den framtida utveckling av räntan. Så där har man korta fördröjningar och det är därför att, eller bland ytterligare en fördel med penningpolitiken. Så penningpolitiken generellt är helt överlägsen finanspolitiken för att styra konjunkturen. Det är i riktigt svåra kriser att finanspolitik blir relevant. Ja, det var teorin kring ADAS-modellen med förväntningar och medelfristig sikt. Hur man styr konjunkturen i en ekonomi på medelfristig sikt.